Ja, vi var på väg att lämna det här vackra stället, eller vi ska lämna det här vackra stället, men vi blev lite avbrutna mitt i allt inpackande med stolar och bord och solceller och det ena med det tredje. Campingägaren kom. Kom. Gå ner till vattnet och så visar han de här vackra valarna. Jag vet inte riktigt vad det är för modell än, men jag tog en liten seglats med drönaren och fångade lite. Ja, det är så fint. Jag hade gåshud på bokstavligen hela kroppen. Ytterligare ett kärt minne från den här fantastiska resan. Nu har vi spekulerat färdigt. Jag och campingägaren här, han är ju expert, han har bott här hela sitt liv. Han tror att det var en pilot whale eller pilotval då, kanske på svenska om det nu heter så. Fräckt var det i alla fall. De är i snitt 7,5 meter. Så jag tror att det kan vara rimligt. Jäkligt häftigt i alla fall. En magisk känsla. Så, då var vi fyllda och tömda. Redo för nya äventyr. Lämnar vi det här fantastiska stället. Älskar den här campingen. Så himla trevlig gubbe som har den också. Ja, och nu är det en vecka sedan vi åkte ifrån Danmark. Och nu har vi kommit till ett samhälle. Det känns lite sjukt för det. Vi har bara varit ute på Vischa nästan, känns det som. Ja. Men vi har kommit till Husavik. Och igår kväll så var vi naturligtvis tvungna att kolla på filmen Eurovision Fire Saga. Jag kan inte säga det med ett straight face. Jag tycker det är så underbar den filmen. Jag såg den när den kom. Och jag har försökt anlägga och kolla på den. Det är inte hennes typ av humor. Det är inte min typ av film, men det var ändå riktigt roligt med tanke på att vi skulle hit idag. Så nu står vi alltså vid det här hotellet där det var, vad var det? Ja, ding dong? Ja, ding dong. Alltså det är så underbart. Ja, och de är ju väldigt stolta över den här filmen, för det har ju satt Husavik lite grann på kartan. Så ja, ding dong. Det var här det hela hände. Det med menyer av drinkar från de olika sångerna. Han har tagit vikingasvärd. Armstrong and actually 32 powersmiths trained in Iceland. Do you want me to open it for you? Yeah. And he's landed on the moon. Ja, här står vi då på den här utställningen. Och yxan som ni ser på väggen, det är den som Neil Armstrong använde på sin Apollo 11-expedition. Så jäkla häftigt. De tränar ju här, NASA-gänget, på Island, på stället som heter Aska, för just månlandningen. Så jäkla häftigt. Alltså detta är ett sånt jäkla coolt ställe och vi har varit så delaktiga så jag är som ett barn på julafton. Och här har vi då stenar som den första astronauten Bill Anders plockade. Och här har vi en sten då från den senaste astronauten som har varit på månen. Jack, det är rätt speciellt.
Ja, och nu står vi alltså här vid Älvornas hus. Så nu får du vara försiktig. Och vad har du i handen, Ludde? Ja, egentligen när man kommer till Älvornas hus så ska man ha med sig gåvor. Gärna något ätbart och drickbart har vi sett. Men här är kniven från själva filmen som Mikael Persbrandt hade i sin rygg. Alltså, förlåt, jag flippar ut. Jag tycker det här är så häftigt. Jag tycker det är så mysigt. Ja, vi fick ju låna den här och ta med den ut till Älvornas hus. Och det var den som Will Ferrell satte i ryggen på Mikael Persbrandt. Eller tekniskt sett så var det Älvorna som satte den i ryggen på Mikael Persbrandt. Ja. Så att, ja. Det var bara Will Ferrells önskemål. Så önskar du ingenting nu idag? Jag önskar oss bara lycka och vi ska lägga en liten gåva här innan vi går så att vi inte får någon olycka. Visste ni att år 870 så var det svenska vikingar som kom hit till Husavik och skulle segla runt ön, men stannade här för att det var vinter och lämnade kvar 3 personer, 3 slavar. Och vem vet, det är kanske ursprunget till islänningar. 4 år senare bestämde sig norskarna för att de skulle bosätta sig här på Island. De kom söderut och började att bygga upp Island. Så urinvånarna på Island är alltså svenskar, norskar, danskar, riktiga vikingar som plockar upp lite irländare på vägen hit. Ja, och Molly Sandén gjorde ju den här låten My Hometown till den här filmen då, Fire Saga Eurovision. Och lyssnar ni riktigt noga på låttexten så är där isländska fraser i den. Det är så mysigt. Men nu har vi jobbat upp en aptit. Allt det här turistandet kommer ju till ett pris. Så att nu tycker vi ska jaga fast lite tjack. Ja, och här verkar det finnas både färsk fisk och pizza. Ja. Så det blir nog toppen. Så mycket blir bara rånade på nu då. Thank you. Mums filibaba. Ja, en styck mätt herr Eliasson och en styck mätt och glad fru Eliasson. Japp. Kalaset här, 870 spänn. För en fish and chips och en margarita-pizza och en öl. En otroligt liten, mysig och halvsomnig Husavik som vi snart kommer att lämna. 2200 människor bor här ungefär. Tog vi en liten nödshopping för vi glömde vår laddare till eltandborstarna ligger hemma. Så att vi har fått köpa sådana manuella borstar. Japp. Och sen lite ägg och bröd bara. Ja, lite ägg, bröd, paprika och... Och tandborstar. Ja. Vad blir det? 260 sa du? Ja, det var inte så farligt som jag trodde i alla fall. Nej. Det är nice. Nu har vi ett mission kvar för idag, eller 2 egentligen, för att vi ska hitta ett ställe som heter Vinbudin. Det är motsvarigheten till Sveriges systembolag. För här är det precis som i Sverige, det är monopol på all alkohol. Så att hitta en öl på Netto, ja visst, det är klart du hittar ett par olika, men då är det lättöl. Och vi har ju siktet inriktat på Einstök, vårt isländska favoritöl. Det gillar vi som tusan. Einstök har faktiskt sin tillverkning här av bärs i Akureyri eller något sånt. Akureyri. Ursäkta uttalet isländska, det är inte min mening. Ja, vi har hittat både Vinbudin och Nespresso. Det är nice.
Det är ju där jag har knegat över 20 år. Inte konsumentsidan dock. Nu är vi här i alla fall. Nu är det bärs på menyn. Gnott. Äntligen! Det var alldeles för länge sedan. Det var flera år sedan jag drack Einstök sist. Vi köpte även lite andra lokala gottigheter när vi var inne på Vinbodin. Inhemska coola bärs. Ipor och allt möjligt. Ipor och apor. Men en reflektion. Man får ju hoppas att man inte får otur. Ja. Starksprit där inne är vansinnigt dyrt. 22 öl. 41 kronor styck. Yep. Ja, nu har Anneli hittat en camping här precis utanför den här lilla byn. Akureyri. Ska inte vara så jäkla glamorös, men vi behöver ha något ställe och en annan på i natt. Ja, vi ska ju inte döma för snabbt, men det har jag bara hört av vad regeringen sa där inne. Att det var ingen superhöjdare, men Hamrar i alla fall hette detta stället och ser gulligt ut. Men det är en reflektion till som har varit här på isen. Att det är inga problem att hitta ställen att stå på. Även om man får inte fricampa och det är ingen som gör det. Alla håller sig till reglerna. Men där finns så gott om campingar så det har aldrig varit ett issue. Jag tycker de duggar tätt. Ja, ner här. Och så är det en hydda på vänster sida. Ja. Stora platser. Vi fick välja lite var vi ville stå. Ja, men här står vi bra. Och så vad håller han på med? Vad håller du på med? Vad grejer du med? Jag bara spelar rent nu när vi har tryckluft. För vi kan ju hålla rent och snyggt. Det var ju massa jord och skit här. Åh, var det lite dammigt. Nu är vi i alla fall i Einstöks hemstad. Så då passar det ju väldigt bra att vi tar och delar på en Einstök. Ja, och det är man ju väl värd efter man har städat och fejat. Ja, du är det blir ju jättebra det. Men du måste tänka, all grus och smuts och sånt på de här listorna. Det ligger och gnager mot dörren och lacken och allt sånt här. Man vill ju ha det rent. Det är jättebra, hjärtat. Så rent som möjligt i alla fall. Jättebra, hjärtat. Men efter mycket möda och stort besvär. Det var ingen rättvis fördelning, eller? Eller jo. Jag fick mer skum. Men jag är mer skum också så att det passar ju perfekt. Ja, du fick lika mycket öl men mer skum. Skål, mitt hjärta. Skål på er. Och japp, där kommer regnet. Det är svensk. Är det? Det var det sjukaste. Ja, man har fattat galoppen lite grann hur det funkar här på Island. Jag tror att många har generellt 1 till 2 veckors semester, hyr en bil, stressar runt ön. För att folk kommer väldigt sent på kvällen och med all rätt, det är ljust, det är jättebra. Och sen innan man hinner öppna ögonen på morgonen så är alla borta. För det var, när jag gick och la mig igår, det var campingen helt knökfull. Den senaste bilen innan jag somnade kom in klockan 12. Så att det är lite fräckt. Vi har ju den förmånen att vi är här i en hel månad. Så vi kan ta det lite mer chill. Det är faktiskt jäkligt skönt. Ja, då har vi tagit oss in till Akureyri för att kika lite grann. Fick ett tips från Instagram om att här ska finnas en fantastisk restaurang inne på Botaniska trädgården. Vad tror du? Ska vi testa? Det ser väldigt vackert ut. Mm.
Ja, fru Eliasson, var bär det av nu då? Jag tror, för det är inte helt 100, att det blir Vosslaug. Vilket är ett vattenfall, och högst upp på vattenfallet ska det finnas någon varm källa som jag tänkte vi skulle leta efter. Det hade varit ljusigt. Men som sagt, på Google Maps så står det att det är svårt att hitta dit. Jag vet inte. Vi ser. Vi får ta på sökarkepsen. Japp. Det gör vi. Nu drar vi. Kom ut och kika. Jättevackert. Så vackert. Ytterligare ett ställe bara in till vägen. Det finns så mycket guldkorn här. Det är som taget ur en film. Slå där på den lilla spetsen och kolla ut över den här fantastiska dalen. Det är egentligen tre dalar som går ihop till en. Jag har inte ord att beskriva detta. Jo, det har jag faktiskt. Magi. Och sådana här ställen är ju så lätt att tillgå för att du behöver egentligen inte något avancerat. Du behöver bara en bil, stanna på parkeringsplatsen, gå och njut. Visst, det är brant. Men har du normal fysik så är det inga konstigheter. Jag flämtar. Men här är i alla fall Anneli. Nu tror jag det blir en kopp kaffe och lite reflektion över det vi har precis sett. Ja, den här utsikten går ju inte av för hacker. Lite gifflar och espresso och en sån här magisk utsikt. Bästa. Naturen är fin också, älskling. Dagens näst sista stopp, eller sista stoppet blir det om man inte räknar camping vi ska stå på. Men nu har vi hittat i alla fall, eller Anneli har hittat en liten fin fors eller ett vattenfall med en varm källa. Men det är likadant här. Det är inget inträde, det är bara parkeringsavgifter och i detta fallet så kostar det 1500 pengar. Och vi är på Reykjafoss. Och det är väldigt enkelt, det är bara att scanna QR-koden. Detta är ju privat mark så att pengarna går ju till de som äger marken för att hålla det rent och snyggt och ta hand om allt som finns. Och det finns även lite wifi och dricksvatten och det ena med det tredje, toalett och prylar. Så att, ja, det gillar vi ju.
Ja, detta är fan rätt nice alltså. Det är sällan sköt på vattenfall. Och vi är i landet med 10 000 sådana. Minst. Vi ser vad Anneli har hittat. Hon bara försvann. Ja, Anneli här, den lilla blötdjuret, har hittat en varm källa. Den lilla grisen. Nu är det dags för mig att get naked. Och här i, för här ska vara cirka 40 grader varmt. Och även om vi har 12,5 i luften så är det godare. Ja, jag ska ta mig. Men anledningen till att den här är en varm källa, jag hittar spåret här. Här ser ni från berget. Här kokar det. Så vi tagit med pastan i. Varmt och gött. Japp. Kom igen nu. Ja, vad tycker du? Precis vad denna kroppen behövde, kan jag säga. Helt Gud magiskt. vad skönt. Högst upp på vattenfallet så ligger alltså det en liten källa som får i kokande vatten. Så precis där Ludde sitter nu. Det är jäkligt varmt. Det är svinvarmt, men det är så skönt. Kom hit, Reykjavik. Japp. Place to be. Gud vad härligt. En av höjdpunkterna på resan får jag säga. Vilken känsla. Så mysigt, så enkelt och gratis. Nu är vi nere i någonting som heter Svartardalur. Svarta dalen. För det ser rätt grön ut. Det står att vi är framme nu alltså. Ja, det känns galet. Var är camping? Jag tror jag fel. Har vi hittat det? Ja, vi har hittat Hunaver camping. Det är sån där. Och titta, där bakom är ett tält också. Ja, det är tält. Och där är något mer. Här måste ju vara rätt. Ja. Det ligger ju fantastiskt vackert här i dalen. Det är väldigt, väldigt enkelt. Där har vi servicehuset framför oss, den lilla gröna kabyssen där. Behöver inte mer. Och en stor oklippt äng. Nej, där är faktiskt någon som har klippt där framme, ja. Nu ser jag. Ja, enklast möjligast, men det är helt perfekt. Så vackert, grönt och skönt. Mellan två berg. Nere i dalen. Och så lite sol på taket, det gillar vi. Än så länge har vi inte kopplat in sladden och vi är en bra bit på över en vecka in. Och det är ju, har inte varit ljust hela tiden. Så att vi går inte lågt på strömmen just nu. Jag tror vi är på en 85%, så att det är inte så att den går någon nöd på sig överhuvudtaget. Men ska ni kasta ut den externa solpanelen också? Det tycker jag som är en bra idé. Ja, det gör vi. Så då, kittat. Men ska jag lösling? Skål hjärtat. För ännu en lyckad dag. Men vad är det på kohage eller? De är ju helt sinnessjuka de här flugorna. Men släpp mig. Luktar jag så jävla illa. Precis badat och allting. Skål! Skål! Ja, det är inte bara glitter och glamour. Det är inte lätt när det är svårt. Det är inte lätt. Men på varje problem så finns det ju en lösning och ja, säckväv. Det var tur att jag köpte sådana och att jag sprang in och hämtade. Hur såg det ut? Jag gillar inte flugor in i alla öppningar i ansiktet. Näsa, ögon, öron. Han fick panik.
Men jag måste lukta väldigt illa för att de är bara på mig. Nej, det är bara att jag inte bryr mig lika mycket. Det hjälper ju inte. Det hjälper inte att sitta så här. Som du gjorde. Ja, nu får vi stänga av detta tror jag. Förtryck. Ja, idag är vi dubbelt så effektiva. Anneli jobbar på utsidan och jag på insidan. Nu ska vi göra en riktig snabb middag. Och det är inget avancerat idag heller. Lite mos på utsidan och lite vegetarisk schnitzel och lite köttbullar här på insidan. Går det bra ut eller? Det går fint. Det är inte direkt potatismos utan pulvermos. Pulvermos. Det blir väl hur bra som helst. Det blir hur bra som helst. Och jag har faktiskt aldrig testat köttbullar på konservburk förut. Det blir något nytt. Felix special. Ja. Nu börjar det likna den här i alla fall. Lite krydda på fejkköttet. Fördelen med en liten bil är att man bara räcka ut armen så har man nått spisen. Eller skafferiet för den delen. Jag tycker det är så praktiskt. Det är hur bra som helst. Ja. Blir inte bättre än så. Nej. Ja men, bon appetit då. Jag är hungrig. Jag med. Hur många stjärnor? Allting är ju relativt. Hade jag ätit det här hemma hade jag kanske inte tyckt det var så många stjärnor. Men här. 7000 solar.